Kvinnohuset i Örebro jobbar aktivt med att hjälpa våldsutsatta kvinnor och barn året runt. Den sista söndagen i maj är det mors dag. Då får mammor runt om i Sverige extra mycket kärlek. Men inte alla mammor. Under de senaste 10 åren har polisanmälningar av misshandel mot kvinnor ökat med ungefär 30% i Sverige. Under 2011 gjordes nästan 28 000 anmälningar. Och bara i Örebro gjordes 935 polisanmälningar samma år. Trots de höga siffrorna är det bara 20-25% av brotten som anmäls. Oftast är det inte kvinnan själv som kontaktar kvinnohuset. Det kan vara en person i hennes närhet, socialtjänsten, sjukvård eller en polis som tar kontakten. Våldet kan inte knytas till ålder eller inkomst eller en stadsdel. Våldet mot kvinnor kan ske var som helst, när som helst och av vem som helst. I de anmälningar som gjorts så har påverkan av alkohol eller narkotika oftast inte varit orsaken till våldet, som man kan tro. Även i de fallen där männen haft missbruksproblem har en tredjedel inte alls varit påverkade vid våldsutövningen. Det kan vara svårt att förstå varför en kvinna stannar länge i en våldsam relation. Ofta begränsar mannen kvinnans kontakt med omvärlden och det är först då våldet kommer in i bilden. När kvinnan sen försöker lämna ökar ofta våldet. Det går inte en dag utan att kvinnohuset i Örebro får ett nytt samtal av eller om en våldsutsatt kvinna. De hjälper till genom att erbjuda ett skyddat boende och trygghet till utsatta kvinnor och deras barn. Stödjande och rådgivande samtal över telefonen ingår också i arbetet. Det sker även samtal på plats på kvinnohuset, men de vill och behöver göra mer. De skulle behöva hjälpa dubbelt så många som de gör idag. Du kan hjälpa till. Bry dig om en annan mamma på mors dag. Gå till den här webbplatsen www.enannanmamma.se för att se hur du kan hjälpa. Dela den här filmen på Facebook, Twitter eller lägg ut den i din blogg. Gör det för att du bryr dig. Gör det för att alla mammor och barn har rätt till en trygg vardag.